Jag heter Mats Bodin och jag är född här på Mariedals gård 1952. Jag tänkte göra ett program på YouTube och beskriva lite grann kring mitt 60-tal i Hammenhög. Och det kommer förhoppningsvis att bli en hel rad bilder, filmer. Det här är den första och tanken är att jag ska ge min bild utav Hammenhög utifrån mina perspektiv och mitt minne. Orsaken till att vi bodde här på Mariedals gård, det var att min pappa, han var agronom och lärare på Lantmannaskolan. Så det här var vår tjänstebostad. Vi var tre syskon. Jag var yngst, älskad av alla. Eller jag var ett sladdbarn som följde med min pappa i det mesta vad han gjorde, åtminstone under mina första 10 år kan man säga. Mariedal var då en del av Lantmannaskolan. Det var en gård på 50 tunnland. Här hade varit djur fram till mitten av 50-talet. Den sista djuren som avvecklades härifrån var 2 arbetshästar. Och de försvann 1956. Då flyttades all djurverksamhet till granngården som heter Mansdala och som Lantbruksskolan då arrenderade. Och där fokuserades all husdjursutbildning medan Mariedal blev en ren maskinstation. Och här bedrevs då verkstadsutbildning, här var ju utbildning i odlingsplanering på Mansdala hade man då husdjursutbildningen. Uppe på själva huvudbyggnaden, Lantmannaskolan, fanns det kemisalar, teorisalar och där hade man då bland annat ekonomiutbildningen. Tanken var med Lantmannautbildningen att de som ville bli lantbrukare skulle utbilda sig i olika typer av maskiner och vilket gjorde att vi hade en enorm maskinpark här utav de flesta traktormärken som fanns. Och då, tanken var då att man skulle lära sig att använda dem på ett bra sätt. I bostadshuset här bodde alltså vi, hela familjen, och jag ska klippa in lite bilder här ifrån när jag var ung och när det var jag var hundvakt och jag var barnvakt. Ni kanske ser 2 tjejer som leker i trädgården, de heter Inger och Lena. De kom så småningom att flytta hit till Mariedal långt efter att vi hade flyttat härifrån. Men de här bilderna, de är från när de var här och lekte en gång i tiden. Mariedal var ju liksom hela min värld, sommar som vinter. Och jag klipper in lite bilder här också från hur det kunde se ut vintertid. Men en viktig poäng med de här lantbruksutbildningarna, det var ju då som sagt olika typer av verktyg och en av de viktigaste traktorerna här var ju den gamla klassiska grollen. Det var så att Harry Ferguson hette han tillverkade den här traktorn, grollen, mellan 1946 och 1956 i Coventry i England. Han hade samarbete med lite olika andra traktortillverkare, men så småningom gick han tillsammans med en tillverkare som heter Massey Harris. Och då bildades det som idag heter Massey Ferguson. Men från 46 till 56 såg rollen ut så här. Här följer en bild från moderna tider när jag sitter på en sån. 1957 fanns en mellanvariant som kallas för guldkalven och här finns det en bild på när jag plöjer med en sån. Det unika med den här traktorn var att den hade ett hydraulsystem som gjorde att den klarade ganska tuffa och tunga arbeten trots att traktorn i sig var väldigt lätt. Och det gjorde liksom då att den passade bra i många olika sammanhang eftersom den inte packade jorden så mycket som andra större traktorer gjorde. Och det var standardiserade reservdelar till den och det var en väldigt genomtänkt system. Det fanns 40 specialmaskiner kopplade till Ferguson-traktorn. På 60-talet så var det fortfarande många som levde på små jordbruk på Österlen. Kanske 10 mjölkkor, 40 tunnland. Men 60-talet kom att
medföra en väldigt massa dramatiska förändringar när det gäller regleringen av lantbruket. Inte till närmelsevis så som idag med EU-regleringen, men det skedde väldigt mycket och det var en dramatisk omstrukturering och jordbruksmyndigheterna de förordade hela tiden sammanslagningar, effektiviseringar, större jordbruk. Och det innebar ett väldigt risktagande för de lantbrukare som valde att köpa upp och bygga vidare. Och som ung lantbrukare så behövde du ju inte bara utbilda dig i hur man mjölkar en ko, utan framförallt hur du finansierar dina investeringar, hur du jobbar med odlingsplanering. Vi hade på den tiden betat utsäde. Vi började med stråförkortningsmedel i säden. Det hände väldigt mycket som ställde krav på att du inte bara kunde gå på gammal kunskap. Och det var också så att under de här åren så började en miljörörelse komma fram. Och det som i vår familj förändrade väldigt mycket var en bok som heter Tyst vår utav Rachel Carlson som blev en väckarklocka för vår del. Och som fortfarande är egentligen ett första pionjärverk inom området.